Hej! Förlåt att jag är sen. Det var problem med bussen. Förlåt att jag är sen. Mitt alarm ringde inte. Förlåt att jag är sen. Min dotter ville inte gå till skolan. En gång till. Hej. Förlåt att jag är sen. Det var problem med bussen. Förlåt att jag är sen. Mitt alarm ringde inte. Förlåt att jag är sen. Min dotter ville inte gå till skolan. En gång till. Hej. Förlåt att jag är sen. Det var problem med bussen. Förlåt att jag är sen. Mitt alarm ringde inte. Förlåt att jag är sen. Min dotter ville inte gå till skolan. En gång till. Hej. Förlåt att jag är sen. Det var problem med bussen. Förlåt att jag är sen. Mitt alarm ringde inte. Förlåt att jag är sen. Min dotter ville inte gå till skolan.